Här är mitt Max och nu får jag säga hej Max! Hej Max! Okej, så ska det låta. Sen så har vi Simon på gitarr. Jag vill säga hej Simon! Hej Simon! Den här korta suggen har vi på bas. Han heter Adam. Jag vill säga hallå Adam! Ja! Så har vi Steven, kan jag ta mig ibland. Jag säger Steve på Vivo. Kan jag säga, tjenare Steve! Tjenare Steve! Gött! Här har vi inte bara en gitarrist till, utan också en halv till. Han är min syster faktiskt, Henrik. Kan jag säga, hallå där Henrik! Hallå Henrik! Skitbra. Så jag är Johan. Låten heter Anti-Rose.